Demografi del 2 och nu ska vi lära oss lite om befolkningsökning, migration och de olika faserna i befolkningsutvecklingen. Vi börjar med födelse och dödstal. där Födelsetal är antalet födda barn per år delat med det totala invånarantalet i landet. Om vi exempel skulle ta Sverige som exempel så föddes det 115 000 barn 2018. Delar vi då 115 000 med 10,2 miljoner som var befolkningen just då så får vi ett värde på 0,0112745098. Men för att göra det här lite lättare och lite mindre decimaler så gör man det till per tusen invånare. Vilket blir då 11,2. Under 20 per tusen och år anses det som ett lågt födelsetal, det vill säga Sverige ligger lågt. Om det däremot ligger över 30 per tusen och år så anses det som högt. Och då finns det i vissa länder i Afrika så ligger det till och med över 50. Och där kommer vi prata mycket mer om sen, det handlar om barnadödligheten och att eh, det ses som deras sociala skyddsnät lite Motsatsen till födelsetal är dödstal. Och det är då samma sak fast anger hur många som dör varje år per tusen invånare. I Sverige hade vi 2018 ett dödstal på 9,0. Och då kan vi se att det har minskat rejält. Sen 2012 hade vi 9,62. 2016 9,2 och nu då 9,0. Den naturliga folkökningen blir ju då födelsetalen minus dödstalen. Då ser vi att vi har ett födelsetal i Sverige på 11,2 och ett dödstal på 9,0. Det ser vi har en positiv naturlig folkökning. Bland de vanligaste anledningarna till höga dödstal vi har rätt så lågt i Sverige men det finns många, många som har högre. Så är bland annat då spädbarnsdödlighet som är en vanlig anledning. Hur många barn som inte överlever sin ettårsdag per tusen invånare är det som räknas in där. I vissa delar av Afrika så ligger det här på cirka 100. Det vill säga 100 av tusen barn överlever inte sin ettårsdag. Som jämförelse då med Sverige så ligger det här på 2,5 per tusen invånare. Så där kan vi se en extrem skillnad. Men det är för att vi har så pass bra sjukvård som vi har i Sverige. Vi har mycket hjälp att få. Eh, en annan anledning förutom spädbarnsdödlighet är ju då barnafödseln. Faktiskt. I Niger som exempel så dör en av sju kvinnor av något av följande. Det kan vara komplikationer under graviditeten. Någonting händer, inte nära till sjukvård, sjukvården kanske är bristfällig i många fall. Det kan vara under själva förlossningen. Och det kan också vara när de måste genomföra en abort. Som sagt, det finns inte samma tekniska kompetens och samma möjligheter framförallt. Så det är väldigt, väldigt många kvinnor som dör av det här. Återigen och i med Sverige så är det en av 17 400 kvinnor som dör av gra under graviditeten jämfört med en av sju. Så att här kan vi se det gigantiska skillnader både när det gäller och eh, kvinnor som dör under barnafödsel. Förutom den naturliga befolkningsökningen så finns det också migration. Migration är att människor flyttar och det kan delas upp i två stycken olika delar. Emigration som är utvand utvandring och immigration som då är invandring. Så vi har emigration, utvandring, immigration, invandring. Idag räknar man med att cirka 3% av jordens befolkning bor i ett annat land än där de föddes. Det är också vanligare att man flyttar kort än att man flyttar långt. Och ett par stycken andra trender i det här är ju att de som flyttar långt flyttas oftast till en storstad. Ungefär hälften av världens befolkning bor i städer tack vare eller på grund av det här beroende på hur man ser det. Det är vår höga urbanisering som vi har. Och att yngre flyttar ofta än äldre. Befolkningsförändring då. Det är då födda minus döda, det är den naturliga befolkningsförändringen. Plus inflyttade minus utflyttade, det vill säga hur många som flyttar, emigrerar och immigrerar. Det blir den totala befolkningsförändringen för ett land. Ett par av de vanligaste orsakerna till migration är ju då till exempel faktorer som individen inte styr över. Det kan vara arbetsmarknad. Helt enkelt, det finns inte jobb där personen bor så man måste flytta någonstans för att kunna få ett jobb och försörja sig. Det kan vara ett transportsystem. Jag kanske inte tar mig till eller från även om det finns ett jobb. Eller fysisk miljö i allmänhet. Det kanske är för dålig miljö, det kanske är förorenat eller av någon anledning så kan jag inte bo där. Och de här tre är då sådana saker som jag inte styr över som en individ. Faktorer som jag faktiskt kan styra över då är ju sånt som vänner. Det vill säga, vill jag flytta från mina vänner eller inte? Det är ingenting som jag måste men jag väljer det själv. Utbildning, jag kan välja mellan flera olika orter. Och framförallt kanske egna intressen. Jag har jag ett superintresse av någonting som jag inte kan göra just där jag bor, då väljer jag själv att flytta på grund av intresset. Hur långt man flyttar beror på två saker i huvudsakligen och det är sociala aspekter. Det vill säga hur långt är jag villig att flytta eller hur långt är jag beredd att flytta från min familj, mina vänner och det sociala skyddsnät som jag har. Och självklart då ekonomiska aspekter. Hur långt har jag råd att flytta? Så det här är ett par orsaker till migration. Så nu går vi vidare på den demografiska övergången. Då. Den demografiska övergången är när ett lands födelse och dödstal minskar och delas in i fem stycken olika faser. I fas 1 så är födelse och dödstalen höga. Det ser, de varierar mycket på grund av sjukdomar, krig, svält och så vidare. I fas 2 så är födelsetalen fortfarande högre, så Det föds väldigt många människor men dödstalen börjar minska. Det här kan då till exempel vara förbättrad livsmedelstillgång eller kanske vaccination för barn så att barnadödligheten minskar. Och då sjunker ju då dödstalen. I fas 3 så börjar också födelsetalen minska och dödstalen fortsätter att minska ännu mer. Så att här ser vi att nu kommer vi ikapp där eftersläpet som var på födelsetalen från fas 2. Då börjar det också bli aktuellt med familjeplanering, det vill säga hur många barn kan vi skaffa, hur många barn ska vi skaffa och så vidare för att kunna försörja dem på ett bra sätt. I fas 4 så är födelsetalen marginellt högre än dödstalen, det vill då har de planat ut. Men blanda inte ihop det med fas 1 där de är höga, de ligger båda ligger höga, utan här ligger båda lågt då egentligen. Och i fas 5 som är den sista så är dödstalen faktiskt större än födelsetalen, det vill det dör fler människor än vad det föds. Ofta på grund av att kvinnor kanske satsar på karriären, de föder barn senare i livet och vi får en naturlig låg befolkningsökning. De här fem faserna illustrerar man genom den demografiska övergången. Och den ser då ut så här. Och här ser vi då den gröna linjen är födelsetalen, den blå är dödstalen och den lila är den naturliga, naturliga befolkningsökningen. Vi säger att i fas 1 så varierar dödstalen mycket, som sagt krig, svält etc. Så både dödstalen och födelsetalen ligger höga, över 30 till 40 eller mellan 30 och 40. Och vi har en låg naturlig befolkningsökning. I fas 2 så börjar dödstalen sjunka, födelsetalen ligger fortfarande höga så därför har vi då en naturlig befolkningsökning, den lila kurvan ökar. Och den är då störst mellan fas 2 och 3 för i fas 3 så börjar då den födelsetalen att minska. Och som sagt i fas 4 så ligger de bara marginellt högre. Medan i fas 5 så byter de plats och då har vi alltså naturlig befolkningsminskning däremot, den ligger under linjen. Om man ska se på de här olika faserna med hjälp av befolkningspyramider så har vi en fas 1 här. Och en befolkningspyramid är delad i två stycken delar egentligen. Där den vänstra som är blå representerar männen. Och den röd-rosa till höger representerar kvinnorna. Bredden på varje linje visar antalet och sen så är de mindre då åldrarna. Så vi är längst ner vid 0 till 4 år, 5 till 9 år, 10 till 14 etc. uppåt. Och ju bredare den här är desto fler individer finns det i det åldersspannet. Så fas 1 här ser vi att vi har högt födelsetal. Vi har också ett högt dödstal. Som sagt, vi har en liten naturlig befolkningsökning, det är ingen familjeplanering. Social och ekonomisk status är till exempel svält, sjukdomar, krig, enkla transportmedel, små städer, förindustriella samhällen, folkvandringar. Och det här är då typiskt för Sverige fram till 1810. Och Vi kan se till exempel att vi har en stor grop där åldern 25 29 och det kan ju vara ett svältår eller ett krig eller något liknande som har påverkat den. Den är väldigt, väldigt bred i basen, vilket är att vi har ett stort eh, barnafödande. Det är väldigt, väldigt många små barn. Fas 2. Den har jämnat ut sig, som sagt. Då börjar dödstalen minska. Vi har fortfarande högt födelsetal. Vi har en hög naturlig folkökning. Om ni kommer ihåg den grafen vi såg innan så är linjen i botten, börjar peka uppåt här. Fortfarande ingen familjeplanering. Det kan röra sig om fattiga länder där det finns AIDS. Man har börjat med vaccinationsprogram som minskar barnadödligheten. Lite förbättrade transportmöjligheter. Folk börjar flytta runt för att få lite bättre försörjning. Men majoriteten bor fortfarande på landsbygden. Där är då Sverige någonstans 1860, 1870 och en bit framåt. Fas 3. Då har vi ett minskande födelsetal också. Då alltså börjar den naturliga folkökningen att minska. Den är lite medelhög. Här börjar också bli aktuellt med familjeplanering. Och nu har vi då kommit in i industrialisering, vi har urbanisering, det vill att man flyttar till städer. Ökad utbildning, minskad emigration. Kommunikationer och transporter förbättras. Och eh, Sverige då, vi lämnade fas 3 i början av 1930-talet. Så det är med industrialiseringen slog igenom. Nästa fas är 4. Här har vi då ett lågt födelsetal, vi har ett lågt dödstal. Vi har en låg naturlig folkökning. Familjeplanering är absolut aktuellt. Och det här gäller då exempelvis exempel för rika länder där det finns goda livsvillkor. Stor andel bor i städer. Vi har flyttströmmar inom och mellan städer. Det ska vara lätt att pendla, snabba förändringar i näringslivet ställer höga krav på människor. Och det här är då Sverige just nu. Som sagt vi har en marginellt högre födelsetal än dödstal. Och det ser man på den här behållningspyramiden då att de lägre linjerna, 0 till 4, 5 till 9, är rätt så korta. Det är, så det är inte så många barn i de åldrarna utan det rör sig om 25 till 29, 30, 34 som är störst. Och sen så rätt så stor åldrande del av befolkningen. Fas 5, som är den sista, så har vi ett lågt födelsetal och vi har faktiskt då ett högre dödstal. Och då får vi en naturlig befolkningsminskning. Fortfarande familjeplanering. Men här har vi då ett ökande dödstal på grund av en åldrande befolkning. Och värt att minnas är att inget land har varit i fas 5 under en längre tid. Man kanske pendlar in i fas 5 och sen tillbaka till fas 4 beroende på hur följds och dödstalen ser ut. En typisk befolkningspyramid för fas 5 ser ut som på den här bilden. Det ser vi har en väldigt stor del åldrande befolkning och den smalnar av neråt så att vi har väldigt, väldigt få barn. Så här såg Sveriges befolkningspyramid ut 2016. Och på den länken som finns där nere om ni pausar och kan gå och titta på den så kan man se en animering också hur den här har förändrats. Men i stort sett så är toppen där någonstans vid 70 år. Det är den som är föräldrarna till toppen som är vid ungefär 50 år. Och toppen vid 50 är då föräldrarna till dem vid 30 år och så vidare. Så att Det är de olika generationerna som vi ser egentligen i de här spetsarna som blir. Men den håller också på att minska lite grann. De håller på att jämnas ut lite mer. Nu kan du gå och testa dig själv på populationpyramid.net. Då kan du välja ut tio olika länder och sen analysera dem utifrån deras befolkningspyramider och skriva ner lite funderingar som du kan ta med dig till lektionen. Du kan också testa dina kunskaper på den nedre länken. Då gäller det att dra rätt land till rätt plats utifrån hur demografin beskrivs. Så lycka till och hoppas att allt går bra, annars är du välkommen att höra av dig till mig.